Vi har inte mindre än, om vi räknar in våra samarbeten och gästspel, så är det faktiskt 6 stycken urpremiärer på Folkteatern i höst. Vilket känns ju fantastiskt. Varför det? Varför så många premiärer? Dels därför att vi har alltid haft mycket nyskrivet och jobbat med det. Men nu har också fallit sig så. Vi har med i ett stort projekt, ett europeiskt projekt som heter Cities on Stage. Där 6 olika teatrar runt om i Europa medverkar. Folkteatern är en av de teatrarna. Och där just själva grunden är att man ska göra en helt nyskriven text som på något sätt förhåller sig till staden som tema. Även om den behöver inte handla exakt om en stad och så. Men temat är hur vi lever tillsammans i en stad. Jaha. Ja, vart ska du? Vad ska du åka? Ja, det vill jag. Vadå? Vad ska jag köra? Jag vet inte. Vet du inte? Hem. Hem? Ja, hem. Ja. Och var är det? Hem. Jag måste ju veta vad jag ska köra. Bort. Bort? Ja. Hem. Kan du inte köra dit? Jag kan köra vad fan du vill, bara jag vet vad jag ska köra. Ja, hem skulle vara bra. Det är en pjäs som Lars Norén skriver som heter Fragment. Men i anslutning till det så kommer det också vara personer som kommer att följa pjäsen och göra ett eget konstverk tillsammans med en maskmakare och skulptör som heter Torbjörn Ahlström. Och han kommer att jobba med en grupp vuxna och en grupp unga människor som kommer att göra någon form av konstverk som visas i foajén tillsammans med då när föreställningen visas och tar avstamp ur föreställningen. Och sen får ni en debutpjäs utav Elisabeth Åsbring. Också väldigt, väldigt roligt. Elisabeth Åsbring som för första gången skriver för teatern på uppdrag då av Folkteatern. Så du fick fosterföräldrar, det var som... Du var en av dem som fick en familj. Kom de till barnhemmet och valde dig? Barnhem? Nej. Jag åkte direkt dit. Jaha, då ljög de, jag visste det. Prästerna sa att bara vi lärde oss svenska så skulle vi få lämna barnhemmet. Men jag fattade, de lurades. För jag lärde mig svenska först av alla. Men jag kom ju aldrig till någon familj. Tack för det. De döpte dig, visst, eller hur? Visst blev du döpt? Det är klart. Annars hade de inte låtit oss komma in i Sverige. Men blev du kristen? Blev du det? Fick de dig? Aldrig. Ha, härligt, härligt. Jag ska erkänna att jag försökte, men det var mest för pappas skull. Han sa alltid att det är viktigt att be. Och till vilken gud man bad det spelar ingen roll. Så jag bad ifall det kanske skulle hjälpa, men jag vet inte. Låt oss ta vid där vi slutar. Och det betyder att du står på tur enligt protokollet. Bitte herr propagandaminister Goebbels. Okej. Det måste finnas en lag. Och vidare bör det finnas ett dekret som förbjuder judar att vara på tyska stränder och semesterorter förra sommaren. Alltså vi kan ge dem egna stränder. Vi får väl överväga om vi ska ge dem egna eller om vi ska lämna över några av de tyska semesterorterna till dem. Inte de finaste och bästa. Men gör vi det kan vi ju knappast hindra dem från att åka på semester. Vi måste också överväga om det inte är nödvändigt att förbjuda dem från att gå i tyska skogar. I Grünwald så vandrar horder av dem. Det är en oavbruten provokation och incidenter sker hela tiden. Judarnas uppförande är så förargelseväckande och provocerande att det blir slagsmål mest varje dag. Det var så att jag arbetade med min bok och i Wienerwald stod träden kvar och höll på med översättningen av alla de brev som ligger i grund för den när jag av en slump träffade på Lars Norén på stan i Stockholm, berättade om breven, berättade om rösterna och efter några dagar ringde han och frågade om jag ville skriva en pjäs och då sa jag nej. Men jag började leka med tanken och det blev en text och den texten blev räls. Så texten har egentligen vuxit fram ur boken då, eller? Nej, som ett syskon kan man säga till boken. Det är ingen dramatisering av boken utan det är ett utsläpp av de tankar och känslor som boken väckte. Så det är hämtat ur samma källa men det är inte samma sak. Och vad har en sådan pjäs att säga i nutid?
Ja, kärlekslängtan är tidlös. Ensamhet är tidlös. Längtan efter gemenskap och tillhörighet är tidlös. Vi befinner oss runt 30 snåret och uppåt. Och idén till hela den här föreställningen kom av att vi snackade om att okej, vi ska dö en dag. Fine, det vet vi. Men alltså, tanter, ska det bli det? Och jag hade inte riktigt räknat med det faktiskt, men ja. Ja, och framförallt att åldras som kvinna, kan man liksom få välja hur man ska få lov att göra det? Det funderar vi på. Hallå jävla kärring! Hallå, kan du flytta lite på det eller? Men kan du sluta stå där och stinka piss? Söt, gullig eller harmlös. Alltså, att förklara hur grymma vi är. Det skulle typ ta hela dagen. Så bara se mig för den jag är. Sen så återvänder ni återigen till Johanneskyrkan. Det gör vi, vilket är jätteroligt. Vi ska fortsätta vårt samarbete med Stadsmissionen. Och nu är det Stadsmissionen som kommer att stå som huvudansvarig för en föreställning som spelas uppe i Johanneskyrkan. Men Folkteatern är med och jobbar tillsammans med dem i den här med en regissör, bland annat Kim Land, som kommer från teatern. Och det är ett samarbete då med Stadsmissionen, Unga Folkteatern som är amatörteaterförening och Folkteatern. Och man ska göra Kent Anderssons text Happy Land. Efter Breaking the Waves här nu för några år sedan så möts ni igen. Ja, det gör vi med glädje. Eller vi har inte skilts egentligen kan man väl säga, för vi har hållit igång hela tiden. Ja, och vad är det nu för projekt? Ja, efter många tankar vad man skulle göra så snubblade jag på idén att göra Happy Land av Kent Andersson som vi spelade här på teatern 1979. Och först tänkte jag, den texten är väl helt förlegad, men se, det var den icke. Och med tanke på att Jesusbarnet har en central roll i den föreställningen så tänkte jag, det här blir ju jättefint uppe i Johanneskyrkan. Ja, så då kom ni med igen? Då är vi med igen. Med en helt ny uppsättning den här gången, utan professionella skådespelare, utan bara amatörer som på ett eller annat sätt har en anknytning till Johanneskyrkan. Och hur känns det? Ja, oerhört spännande och givande på många sätt. Alltså det, att spela teater, att, bara det att öva tillsammans, att umgås på det här sättet som har gjort det utvecklande för människor. Så att det här är en del av det vi arbetar med, att försöka återupprätta människor och växa helt enkelt. Och du har blivit kvar nästan i Johanneskyrkan. Ja, jag trivs så fruktansvärt bra där. Liksom. Det är ett bra ställe att träffa folk på om man säger så. Ska vara mer regelbundna gäster kan vi säga. Ska du spela med den här också? Ja, det kommer väl göra. Han ska vara, förra gången var han presbyteriansk präst, nu är han avsutten präst den här gången. Det är stor variation på de roller jag får. Men det är en trevlig präst den här gången. Om du kort skulle dra innehållet i den här, vad är det? Ja, det är ju svårt så här, för det är ju liksom, det är ju en Kent-präst, det är ju som Flotten och Sandland, det är ju om den tid man lever i. Det spännande är att den tid vi levde i 1979 har så stark anknytning till den tid vi lever nu. Så vi ska låta den heta Happy Land 1979. Så vi har egentligen inte kommit längre? Frågan är vad man upptäcker, har vi kommit längre? Det är klart det finns det, men nu måste man säga till publiken att stänga av mobiltelefonerna. Det slapp man 79. Men är det... Grundtema är detsamma, då och nu. Ja, alltså har det hänt så mycket? Har det blivit bättre? Eller samma fråga som ställdes då är lika aktuell. Tror ni att era barn får ett bättre liv
än det ni har haft. Den frågan är fortfarande lika aktuell, upptäcker man. Ja, på Breaking var det ju enormt svårt att få några biljetter. Kommer det bli likadant här en gång? Förhoppningsvis. Ja. Vi är också otroligt glada att Åsa Gustafsson kommer att göra en ny föreställning. Hon kom och knackade på och frågade om hon fick göra den här hos oss och ha sin premiär här. Och vi sa ja, för vi gillar Åsa väldigt mycket. Hon är ju, har ju en fantastisk kombination av stå upp och musik och texter och så som är helt hennes egna. Del gör ju sina ensamshower när de står på toppen av sin karriär. När de mår som bäst. Inte jag. Och för ungefär 100 år sedan så gjorde jag ett antal shower på Pusterviksteatern med premiär där då. Och för inte allt så länge sedan så satt jag på huk. Ja, och försökte berätta för mina två exakt lika gamla barn hur allting ligger till. Och det var när jag kom till punkten. I vårt samhälle så äger vi och förvaltar allting tillsammans. Då började tårarna rinna. Ja, först på mig då. När jag insåg att det inte alls är så länge. Ja, och sen började de rinna då på de där barna. När de insåg vad som kommer att krävas av dem som medborgare för att klara av att leva i ett sådant samhälle. Ungefär så. Så med två år. Ja, och i torsdags, ja, då var jag i Malmö. Och så skrev jag tredje låten. Till den här showen då. Tillsammans med Lotta Wenglén. Margit Music. Aktiebolag. Ja, googla på henne ni. Ja, får se på en brud som kan något. Och då lät det så här. Du ska se. Här är så fint. Engelska först. Svenska. Hon sjunger på skånska, det är så snyggt. Jävla Svein. Självförtroende. Gråta. Ja, det är en följetong. Vore vi två slash fler skulle det bli dyrare, lite roligare och mer att dela på. Förra året så stack Stadsteatern ut och sa att de hade sin starkaste säsong på gång. Hur vill du värdera eran säsong? Alla säsonger är starka. Det är starkt eller inte, det är ju det varierar från år till år, så har man vill ju alltid göra en stark säsong. Men jag kan ju säga att ha en säsong med 6 stycken urpremiärer, det skulle jag säga är en stark säsong. Ja, så det är en god årgång som väntar. Det är en mycket god årgång, tack.